Ta det lugnt där, Fred. Gå inte för nära klossarna. Kolla nu vad du gjorde, Fröken. Det värsta är... Jag fattar inte du. Jag ska säga så här. Oj. Fan. Gitarrer. Nu ska du få oss. Du har satt din sista mango. Det var ju mycket. Yeah! Så jävligt kul. Ser att inte jag kan hänga med. Jag får köra en annan gång. Jag säger till när du ska hoppa. Ja, ja, nu har vi filmat. Ska jag hoppa eller? Ska jag hoppa eller? Ska jag hoppa eller? Där blev man lite dissig. Vad fan är isbrytaren någonstans? Så jävla kallt! Okej. Jag är chockbestånd nu alltså. Det värsta är att det låter som en jäkla helikopter. Man tror att man sover under en helikopterplatta. Goda grejer. Naturliga saker. Gött. Kolla. Vänta där, vänta och hold on. Nej, det slutade. Fan, vad tråkigt. Oj. Så här ser det ut i december. Här ja. Det är lite annorlunda med december över där. Oj. Ja, jag har ju. Gott.
Jag tar lite till nu. Jag tar den där. Där står han. Han är inte bra där. Vad då, mitt skägg? Det här är min andra flaska. Tillbaks till käket. Det är antingen Micke eller Mange. Långt där uppe. Undrar det är Mange. Ska se. Ah, det är svårt att se nu. Solen ligger bakom han. Där är Micke. Då var det Mange förut där. Vadå mitt skägg? Stå en bit bort. En liten bit bort till. Bakom skuggan. Förlåt? Sen ingen mer. Nej. Sen vill jag hem. Jag är törst. Bak. Bakom skuggan där borta. Kastar du hårt, då hamnar du in i börsen. Okej. Okay. Nu är vi live här. Garden. Här är en sån här lång grej som man kan... Spanking stuff. Spanking monkeys. Vad kan det vara? Opa, spännande. My name is Chris Brogdon. Sorry I couldn't join you guys. I'm busy spanking my monkey and stuff. Här är den här kopsnäsan har lite problem.
tack. Här är kokosnöten. Jag har fått upp den helt nästan. Alla håller den gröna höljet runt om. Den här brukar vara svårast för. Nej, det är kanske inte den absolut största av dem. Men det var väl värt att försvara för det var svårt att få ner. Så vi försöker öppna den i alla fall. Vi går och dricker här också. Jag har en kokosnöt. Jag har äntligen lyckats få kokosnöt till en sten. Wow. Härliga kokosnöt.